Hej och välkommen till dagens video. Idag spelar vi lite Planet Zoo. Hoppas ni har det bra i snövädret. Där jag bor snöar jävligt mycket och mycket skotta och så. Jag vet att det var länge sedan jag spelade in, men som sagt, det har varit en jobbig vecka för mig och jag har inte mått så bra. Jag har mått ganska dåligt, jag har ont i huvudet, ont i halsen och sådär. Men annars hoppas jag att det är bra med er. Då fortsätter vi. Idag har jag för mig att vi skulle hålla på att bygga ett foderställe där de kan äta och dricka och så. Men det första vi börjar med är att kolla djuren, om det är så att de har fått några fler djur. Men för tillfället ser det ut som de inte har fått det. Men här har vi två stycken som är handelscentralen som vi måste försöka fixa i ordning. Jag har för mig att de hade väldigt bra stack. Ja, därför försöker jag få dem sålda i alla fall för 50 där poäng. Det kanske är lite mycket för alla. Men jag tycker att det är ett rätt pris för dem. För de är väldigt bra stacks och så. Frågan är var vi ska ha våra matställen någonstans. Om vi ska ha den här. Jag tycker vi ska ha den här. Där kanske vi kan bygga ett stort djur. Vi sätter matkornet här. Och då det första man gör är att bygga en väg. Frågan är om man ska ha den här stenvägen. Jag tror att det låter som en bra idé. Tar vi upp den till typ 10. Och ser om det går bra. Sen lite mindre. Lite för stort. 4. Så att de kan... fixa ordning. Så. Från vad vi först ska börja med. Jag kommer inte ihåg om det är djur från Afrika vi har. Ja, eftersom att det är Afrika-tema i början här. Så vi får försöka hålla oss till Afrika-grejer. Självklart ska vi ha en Afrika-toalett här i mitten kanske. Ungefär där. Och så ska vi ha lite... De är törstiga så vi tar väl lite juice. Tycker jag låter som en bra idé. Vatten här i andra. Självklart ska vi också ha matgrejer.
tycker att det ser väldigt bra ut. Vi ska stå ut bord och sånt också. Men först och främst, det första vi ska göra det är ju att se om vi ska sätta om de vill ha lite dricka. Det funderar på om vi ska sätta en här. Och sen en självklart på andra sidan. Och där ser det ut som att vi kanske måste ta bort vägen. Ungefär så där för att det ska se bra ut. Och så går vi självklart på mat. Och då är frågan är vad som är amerikansk. Pommes frites kanske. Och självklart får vi se om vi kanske har lite tid för att kanske ta in något ljud, nytt ljud. Det visar sig. Så. Och som ni ser nu har vi ett litet matkorn. Och självklart i ett matkorn behöver man ju stolar och sånt. Och där ska vi också köpa amerikansk stil. För det är ett av de viktigaste. Och helst borden kanske kan vara ifrån varandra lite, för det är ju inte bra att sitta för nära i dagens läge. Så där. Och självklart ska vi ha såna här så de kan sitta under. Det blir regn och så. Det finns lite olika som ni ser. Och självklart ska vi också ha papperskorgar. Och det finns ju också två olika papperskorgar. Och varje bo kanske inte behöver ha en egen papperskorg. Men det där är en bra början. Och vi får ta och flytta den här lite. Och likaså med den här. Och nu kommer inte jag ihåg om jag har gjort några arbetszoner. Det kan man lätt kolla. Nej, vi har inte gjort det än. Så vi får börja kolla lite vad som behövs och så. Och så har vi fastsatt nya matgrejer och så. Så behöver vi ha fyra nya säljare. Någon byta av med. Men det här är ett bra matställe som ni ser. Alla har inte sånt här parasoll. Men det går ändå. Och självklart ska vi tänka på Afrika. Nu kanske vi kan hitta lite bra Afrikaträd. Vi kan sätta.
det blir se lite hemtrevligt ut. Där. Och självklart kanske vi ska ha lite lampor. Så det inte blir så mörkt. Kanske vi kan försöka se till så att alla bord får varsin lampa. Inte alla, men några av dem så. Och nu ser ni att det är många av, vi håller på att få massor med djurungar och så. Men först ska vi börja här. För då får man in pengar för. Ungar ser ut som. Nu ser vi 3 000 000 på bara om där. Självklart här. Hon kommer föda snart. Kolla lite när hon föder. Och menas, hoppas ni tycker om mina videos och så. Men jag vill gärna att ni prenumererar, gillar, kommenterar och delar mina videos och min YouTube-kanal. Med er hjälp växer jag och blir större YouTuber. Ju mer större YouTuber jag blir, ju mer annorlunda spel kan jag köpa för att visa er. Och kanske få första impressen videos och sådana saker. Men just nu står jag lite och stampar. Eftersom att jag inte har så många prenumeranter. Men jag gör så gott jag kan för att få in prenumeranter. Men det är ett svårt jobb att vara YouTuber. Och jag vill gärna kunna göra YouTubes videos och bara njuta av det. Men samtidigt är det jag brinner för tillfället och jag ser det som ett jobb att leverera videos till er för att ni ska tycka om att kolla på och så. Så glöm inte bort att prenumerera, dela, kommentera och gilla mina videos. Så blir det jättebra. Och nu ser ni här att nu har nya djurungen kommit här, som ni ser. Vi kan ta en koll och kolla på den. Så ni ser, när de är mindre, ser de nästan ut som en liten ren eller älgunge som har horn och så. Men sen när de är större och växer så får de stora horn och blir underbara och söta. Och som ni ser så verkar han trivas och så. Men det ser ut som att vi kanske måste sätta ut lite mer hus till dem som de kan sova i.
Men det är lite svårt, men just nu är det grönt så då är det bra för tillfället. Och vad är det mer för djurungar vi hade fått? Vi hade fått ett jordsvinbebis. Som också är ganska söt och så, som ni ser. Och den verkar trivas bra också, 100% med allt. Och några mer djurbebisar vi hade fått. Ja, här har vi en som vi också har fått. Den är ganska söt och väldigt stor. Det är mycket av de här djuren som är väldigt söta djurungar och så. Och här ser ni också att vårt vårsvin. Har fött ungar. Som ni ser. Och nu ska vi se vad det står här. Det är många besök som tycker att biljetterna säljs under talt. Så då 15 sätter vi för vuxna och barn. Och se om det är bättre och glädje 82. Det ser ut som att jag har ett lån. Nu har jag betalat av det. Och så. Och nu ser vi också att ett litet jordsvin har dött. Då får jag hoppas, vi får se, vi kanske måste sätta in en ny hona så länge. Jag ska se hur lång tid för pappa jordsvin. Men om pappa jordsvinet hinner dö innan den där blir vuxen. Så spelar det inte så stor roll. Det är en hona vi behöver. Och då fixar vi gärna en hona. Så att det fortsätter att göra så att vi får fler ungar och så. Jag vet att många av er hade nog sett att vi satt in ett nytt djur eller något sånt idag. Vi kommer att sätta in ett gammalt djur här. Som ni ser. Vi behöver en ny hona, plus att vi har byggt. Så att de kan ha det bra och så. Och nu ska vi kolla hur det är med all grejer. Vi måste titta så att det är så att högsta kvaliteten är alltid på maten. Och så ska vi kolla så att alla djur är glada. Eftersom att just nu har vi en inflammation i sot. Alla djur ser glada ut och så. Och eftersom att det kommer ett nytt jordsvin nu så måste vi skriva så för att ha koll på att det där är mamman av alla djur som kan få inbrytning i vissa grejer. Och så. Här har jag funderat på om jag kanske ska sätta en skylt som det står mat och dricka på. Och för att kunna göra det lite bättre kanske man får använda själva de här. Som ni ser. Nu sätter väl typ sådär två bredvid varandra. Kanske lite mer mellanrum.
ungefär så. Och den här andra kanske vi kan sätta där. Och självklart kommer vi använda av bokstäverna och det. Och då kommer vi skriva mat och dricka. Då börjar vi med ett M. Men ni ser att det kan bli väldigt svårt. Jag vet inte om det finns andra skyltar som man kan sätta upp. Prova så där och får vi se om det går bättre. Och nu ser det ut som att det går lite bättre. Självklart kommer jag vilja byta färg på bokstäverna. Självklart då funderar på om man byta färg på den här så att det kanske blir... ljusare. Det är inte funkat något bra. Men det gör inte så mycket. Vi får göra bokstäverna kanske lite mörkare och så. För att det ska se bra ut. Nu som ni ser är mitt spel ganska laggigt. Jag vet inte riktigt varför det är laggigt än. Och folk går igenom själva skylten, men det kanske man får ta eftersom att vi sätter den på en så dålig plats. För jag tycker att funkar bra. Så. Man kanske kan försöka flytta den här till lite bättre. För att se om det ser lite bättre ut. Vi kan sätta den här. Så att man ser när man kommer från olika hållen. Jag önskar att det inte... var så mörk färg, men... Här kan man också skriva mat och dricka. Och det...
blir så där. Och det ser också väldigt bra ut. Och här kan man typ välja. Vad man vill ha för grejer. Och det här ser mycket bättre ut än min skylt. Men kanske då får använda byta lite färger. Det här tycker jag ser väldigt bra ut. Och då, eftersom att det ska helst se lika ut, så kanske vi kan göra så här. Att vi tar bort alla de här bokstäverna och självklart skriver så att det kan bli lika text om det där. Jag visste inte om man kunde göra så, så idag har jag lärt mig något nytt. Och nu ser jag också att tiden börjar rinna iväg. Och det var inte riktigt meningen. Det meningen är att jag ska försöka hålla med mina videos till ungefär 20 minuter. För att det inte ska bli så långtråkigt att kolla på. Den där kan få vara den där färgen. Men frågan är om det är samma stil. Men jag tycker att den där texten som är här är lite bättre. Så vi kanske får byta så där. Och nu tycker jag att det ser alldeles utmärkt. Tack för att ni kollade på dagens video och att ni hängde med medan jag byggde det här själva matstället. Och självklart kommer jag fortsätta och påbörja lite olika sådana här grejer. Men ni kommer alltid få med när jag bygger någonting eller något så. Jag kommer aldrig göra något off-cam. Det enda jag kanske gör off-cam det är att typ ta bort alla de här smådjuren som man får pengar av. Men just nu tror jag att ni får vara med på det mesta. Och så kommer det alltid vara i alla mina videos som jag gör med Plant Zoo, The Sim 4, House Flipper och så vidare med alla videos. Och jag hoppas att ni inte glömmer bort att prenumerera, gilla, kommentera och dela min video. Och självklart också nämna Delikittin som min video YouTube-kanal heter. Och jag hoppas att ni har en underbar dag och fortsättning. Så ses vi i nästa video. Tack och hej, så ses vi.